man har sån gemenskap tycker jag med alla. Det är mitt i prickare. Så är vi det mest sammansvetsade gänget av alla olika utbildningar. Så vi är verkligen supertajta. Vi läser mycket ledarskap, projektledning. Jag får kombinera tekniken och business-delen, vilket jag tycker är fascinerande. Jag läste till utvecklingsingenjör på Högskolan i Halmstad. Mycket för att jag brinner och gillar produktutveckling väldigt mycket. Man blir bra på väldigt mycket saker. Vi som är utexaminerade utvecklingsingenjörer är väldigt, ska man säga, eftertraktade på arbetsmarknaden. Det kan vara praktiska tur. Du får en projekt att göra så att man kan tillämpa det man har lärt sig teoretiskt i den praktiska världen. Att du får gå ut på fältet, träffa företag och tillämpa det du har läst i boken i det riktiga livet. Under tiden där så fick man många idéer och man fick alla verktyg som man behövde för att bli en produktutvecklare inom i stort sett alla områden. Jobbas in i just det här med framtida yrket. Jag får använda min egen kreativitet. Vi har även tillgång liksom till FabLab och liknande 3D-printrar och det är verkligen skapandet är helt superfantastiskt på Högskolan i Halmstad. Man ska liksom inte glömma att ha kul, det är det viktigaste.